Ett. Nå. Okej. Okay. Lol, alla pilar var sprängdes. Bara boom. Hej Elias. Ha! Oh my god, det där var sjukaste. Det här är svårt alltså. Nej, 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 nej! Okej, okay, hörni, vi måste springa. Nej, nej. Okej, okay, jag tog hans bil. Hörni, vi åker med han till den andra. Kör. Nej, han så låg två. Vi hoppar på hans bil. Oh shit. Oh nej. Woho, och välkommen till en helt ny video. I den här videon ska vi köra ett litet race. Vi ska köra alla bananer. Alla förutom Elias Affe, ni ser han där. Han är våran så här bananledare, man ska säga. Så han kommer leda racet. Men vi kommer hoppa rakt in i matchen. Är ni redo? 3, 2, 1, 0. Okej, ta en bil. Ni vet vad som gäller. Gå till start. Åk inte ner, okej? Okay? Det är ingen idé att du gasar på. Jag kommer kicka dig annars. Jag kommer kicka dig. Alltså, det är kaos. Hörrni, backa. Ni behöver inte. 3, 2, 1. Kör. Wow. Åh nej. Okej. Okay. Vi gjorde något sjukt trick där i alla fall, men vi klarar oss, vi ramlar inte ut ur banan, det är det sista man vill göra i alla fall. Vi är ganska långt bak dock, men vi är inte sist, det är några andra bakom oss. Ah, tja grabbar. Förresten, ni som checkar den här videon just nu, jag har en giveaway tillsammans med Shadow Legends, så vill ni vinna 1000 V-Bucks, det är tre vinnare, så att alla ni kan vinna 1000 V-Bucks. Och då är det tre stycken som kan vinna. Allt du behöver göra är att ladda ner spelet som är länkat i beskrivningen. Jag hade en tidigare giveaway med dem, så att laddar du ner spelet då och har kvar spelet samt är inloggad, så kommer du fortfarande ha chans att vinna. Men du måste ha laddat ner spelet via länkarna som är i beskrivningen. Någon av länkarna. Det finns en länk för Android, en för iOS. Okej, vi börjar ta ikapp i alla fall de som är framför oss. Ta det lugnt här så vi inte ramlar ut. Okej, det är någon som har ramlat i alla fall. Okej. Wow. Okej. Boom, lätt, inte ens svårt. Kan vi komma om han här? Åh nej. Aj, okej. Det är inte bra om man nöder dem där. Vi får ta det lite lugnt här. Okej, det är en massa träd där. Kör bara om. Oh, yes. Okej, vi kommer om han. Så drar vi en sladd runt här. Boom. Och okej, vi kommer före han. Var ska man hit, tror jag. Hoppas jag. Man blir lite förvirrad vart man ska. Jag tror det är hit. Det känns som det i alla fall. Eller? Japp. Här är de. Boom. Okej, vi gick före dem i alla fall. Snälla, det är en person framför oss. Okej, vi ligger tvåa. Vi låg typ sist och nu ligger vi tvåa. Okej, det här är bra, tror jag. Nej, vänta, det kanske är folk som är ännu längre fram. Skojar du? Ja, det är, eller? Är de där fram? Jag vet inte. Och vi har kört runt ett varv. Vi har kört runt ett varv, okej. Okay. Vi kom tvåa alltså, eller? Jag tror vi kom tvåa. Eller ska vi hit? Nej, okej, okay, vi är klara då. Då kom vi tvåa, så var det någon annan som vann. Vix BKN någonting. Grattis så jättemycket. Vi kör en till runda så att vi startar om. Är ni redo? 3, 2, 1, kör! Wow! Okej, okay, där, alla rök nästan. Nej, okej, vi ramlar ner. Åh nej, det här är inte bra. Många som har kraschat, kolla, de körde in i varandra. Nu kommer jag före två personer, okej. Okay. Jag tänker vi går inte ner dit, jag tror det kan ta lite längre tid eftersom man typ voltade. Jag vet inte, jag är lite osäker om det går snabbt eller inte. Vi kör här i alla fall. Och här var det kaos. Där står Elias Affén också, känner han. Och han flyger över, hejdå. Hejdå Elias, ha! Oh my god, det där var sjukaste.
Nej, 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 inte utanför, inte utanför. Jag ber. Skojar du? Skojar du? Vänta, var kör vi? Var kör vi? Jag vet, det fanns en till respawn-bil här någonstans. Åh nej. Okej, jag måste lyfta, jag måste lyfta. Jag har en idé, jag har en idé. Vänster, vänster! Vänster, där, ja, ja, ja. Kör där, kör där. Det finns en till bil här framme. Tack. Nej, han hjälpte oss och bara, vi kör rakt om. Han körde in i väggen. Okej, leder vi? Vänta, jag tror nästan vi leder. Om vi ska vara ärlig. Ja, målet är här uppe så att det är någon bakom oss, tut tut. Och där var vi i mål. Let's go. Let's go, let's go. Okej, vi checkar när alla andra hoppar ner här. Hejdå. Okej, när ni har kört ett valv, kom tillbaka hit så kör vi. Kör vi en runda två. Är alla här? Okej, nästan alla här. Det visar som är fortfarande ute på banan. Men jag tänker, vi kör här, vi som är här. Vi kör en sista runda, okej, är ni redo? 3, 2, 1, kör! Let's go, okej, vi har 3 pers på bilen. Eller 2 extra, om man räknar med mig så är det 3. Åh nej. Okej, vi får inte över i alla fall, det är lugnt. Någon dog, någon dog. Nej, nej, vad synd. Jag tror vi, ja, vi ligger två just nu. Never mind, vi ligger etta. Vi kommer bara föran. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nej, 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 nej. Okej, vi får gå upp här och hoppas vi klarar oss för första försöket. Japp, det gör vi. Oh, där var jag att köra fel håll alltså. Den så här slirade när jag skulle svänga kurvan. Wow, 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 wow. Aj. Okej, vi kom föran, vi kom föran. Yes. Oh, nej, inte stenen. Nej, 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 nej. Vi är föran. Det är lugnt, det är lugnt. Vi kör lite zigzag här. Runt alla träd. Det här är svårt alltså. Nej, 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 nej! Okej, hörni, vi måste springa. Nej, nej. Okej, jag tog hans bil. Jag tog hans bil. Hörni, vi åker med han till den andra. Kör, kör, kör. Nej, han som låg tvåa. Vi hoppar på hans bil. Oh shit, oh shit. Oh nej. Vi är på fortfarande. Vi är på fortfarande. Snälla. Okej, vi fortsätter åka. Åk, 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 åk. What? Hörrni. Nej. Nej. Någon har tagit bilen. Nej, nej, nej. Nej, vi har ingen att åka med. Åh nej, det här är inte bra. Det här är inte bra. Och det kommer ingen mer. Hörrni, jag tror vi har förlorat. Jag tror vi har förlorat. Nej. Japp, vi är ganska körda. Det verkar inte respawna någon bil där borta heller. Så att jag tänker, vi är, ja, ingen aning vad vi ska göra. Vi springer bara för fort. Vänta, kan man döda mig? Jag vill bara testa. Eller döda mig, du kan döda mig. Döda mig, döda mig. Jag vill kolla en sak. Kan man döda? Okej, okej, hörni, alla respawnar. Vi ska köra banan pickaxe race. Okej, 3, 2, 1, 0. Okej, pickaxe av varandra. Ah. Den som lever längst vinner. Jag vet inte. Vi är näran. Ni får inte vara där borta, då blir ni diskade, okej? Ni måste vara här inne. Innanför. Ah. Oh nej, oh nej, oh nej. Det känns som de targetar mig lite här. Ah. Kolla. Hörrni. Nej, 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 nej. Oh, han har ju sköld kvar. Han har sköld kvar. Nej, nej, nej. Okej, okay, vi har bara 40 HP. Vi har 20 HP. Vi kommer dö nu. Vi kommer dö när som helst. Hörrni, ni som redan fightas. Gå inte ut. Okej, det är de som är kvar i rutan nu. De här fyra. Nej, hörni, gå inte in. Ja. Oh, oh. Okej, jag har ingen aning som vem. Det har varit lite kaos. Det har varit lite kaos. Ifall ni gillar den här videon när vi kör med bara bananer och racer lite grann, glöm då inte att tumma upp videon, dela med era vänner och lämna en liten prenumeration om du inte redan har gjort det. Så syns vi i nästa video. Hejdå! Gillade ni den här videon, glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka
och titta.